ett lag högen. Marcus Demort är inget man skojar med. De säger så här: Mikael, du har inget att vara orolig för. Du skrev bara ett manus. Visst, okej, du spelade in ett ljudklipp om att du älskade att se blod och kniv i mage. Men det räknas inte. Alltså man måste liksom åstadkomma det där själv. Liksom göra det på riktigt för att det ska hända. Och du gjorde ju aldrig det. Så nej, det här kan du inte vara rädd för. Ja, om det är det som krävs. Jag har knivfobi. Så du behöver inte vara orolig. Jag har inga sådana saker hemma ändå, så du behöver inte ens känna dig orolig. Men som jag sa, jag är inte en sån person. Ja, det är helt rätt. Det är min personal som använder dem. Även om jag har köksknivar som man skär till maten och sånt. Alltså, jag är ju inte den som skär maten och köttet och fisk och sånt där och skär bort och sånt. Utan det är mer min personal som gör det. För min knivfobi är så pass jobbig så att jag klarar knappt inte av att hålla en sån. Så det är mer min personal som får skära åt mig då, så tar jag och steker. För det är jag inte rädd för. Men om det är en sån här vanlig kniv som man äter med kniv och gaffel, då är det helt en annan sak. Men de här andra värre, de tycker jag inte om. Jag vet inte om jag ska våga säga det här, men är du säker på att du inte vill testa kniv i magen en gång? Alltså jag ser verkligen fram emot att få göra det. Alltså du måste ju bara bli min. Men hur kommer det sig att du vill göra med kniv då? Nej, det var bara det att jag, den konstiga, hur ska jag säga, jag fick den konstiga, vad ska man säga, fantasin härom, faktiskt. Häromdagen? Ja, av misstag. Marcus de Morten.